Salimans bild, den här bilden där hon avbildar sig själv och sina döttrar när de alla slår en skåle samtidigt. Den bilden får ju inte visas i USA. Man kan visa i Sverige, men inte här. Och här har vi Chris Orfilis Madonna, svart Madonna, som är då utbyggd bland annat av kosbildning. Eller ursäkta, elefantbildning. Den blev också anmäld när den ställdes ut i USA. Men föranledde inte heller några andra åtgärder. Det här är påven, Johannes Paulus, som utför en installation av Mauricio Capellan. Där kommer vi då in på Polen. I Polen finns det väldigt stora begränsningar för vad man får göra. Där får man inte häda. Och saker blir också väldigt känsliga. Den här skulle ställas ut i Polen, men det var så starka protester att det inte blev möjligt att göra det. Den visar att sålunda påven träffar en meteor. Därför blir det mycket glasklipp om man tänker sig då att meteoren har slagit igen ett fönster och träffat påven som faller där, klubbar som också. Andra saker är lite mer fredliga. Sara Lucas har gjort en Kristus på korset av cigaretter. Den ingick i en stor utställning som gick runt många ställen som handlade om religioner och där man behandlade det. Men saken är det att det är då en religion som är undantagen, och det är att islam förekommer inte i sådana sammanhang. Och det är ju därför att man bedömer det som en riskfaktor. Utställarna vill inte ha den sortens inslag därför att man oroar för säkerheten för personal. Däremot så är det ju fritt fram att göra sådana saker mot kristendomen, och det är inte något som egentligen brusar sig för mycket heller. Operan, Berlinoperan, som gjorde en framställning av Mozarts Idomeneo, där man hade huvuden av olika religiösa ledare. Och det ni ser här är ju då en scen med profetens huvud. Och där det medförde också en rad protester, så att man fick ju också ställa in den delen av föreställningen. Det här är Dorota Niesnaska från Polen. Konstnär som så småningom hamnade i rätten. Beroende på att de har gjort den här snoppen i kors. Snopp i kors går inte i Polen. Det är några länder i Europa som har kvar de här medeltidslagarna. Det är ju inte bara Polen utan också Grekland. Niesnaska, hon dömdes, där är en bild till på det här, en installation som hon var här. Hon fälldes alltså i första instans. Här ser vi, kan se det här på polska, så jag tycker det är så. Här blev man så frisk igen i fjol, i en sådan stor. Här har ni. Men jag satt ganska långt inne och man håller faktiskt på att försöka väcka åtalet igen. En långt mer kontroversiell figur, kan man nog säga, är den här Soleh Hera. En iransk ung kvinna som har kommit till Holland och gått på konstakademin i Amsterdam. Hon gjorde ett projekt utifrån då sina erfarenheter. Och det var man väldigt intresserad av, att visa på en stor utställning i Haag. Men det blev så starka protester att man bestämde sig för att inte köra den. Det här är då en stillbild här. Och det är ett projekt kring homosexualitet och islam, där hon då har använt sig av profeten Mohammed. Och här kan ni se, den här videon är ganska intressant, alltså att den är ju då tar upp det här med islam, profeten, homosexualitet. Samtidigt är hon ju då själv
invandrare. Den här videon, den fick alltså inte ligga på YouTube utan censureras därifrån. Så där har vi också en sida på yttrandefriheten. Ska man få visa ett sådant konstnärligt projekt som ändå godkänt och understött av en avsevärd kvalitetsnivå på Gent Museum i Haag. Kom igen, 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 kom